Kristina Lung debuterade som poet 1972, men det stora publika genombrottet kom först 1983 med diktsamlingen Bekantskap önskas med äldre bildad herre. Det är klart de håller på att doma sen det, men vad gör det? Jag rör mig så länge jag tycker det är gott. När jag mår dåligt är det så slutar jag.